Hej Gustav. Hur är det? Ja, bra. När jag växte upp inte fick jag någon rak hyvel hemskickad. Jag satt där i Norrbotten och ja, jag såg bedrövlig ut. Hängde ut tussar i ansiktet på mig och jag såg ut som jag vet inte vad. Så ta vara på den här chansen. Du har fått en alldeles egen rak hyvel. Se till att använda den. Ibland kan man ju behöva raka skrevet och ryggen kanske. Kolla in de här klippen så ska min snygga polare Andreas Wilson visa hur det går till. Ja just det, sen kan ni kolla här hur hela idén kom till.